Abi de yaz, kız William abi. Kız William, ben problem. O zaman bir kız William. Yay. Vi er her for at feste mer. Även ni som är där, speciellt ni som är där hemma och lyssnar. Vi hoppas att ni känner av den här fredagskänslan. Och nästa låt här ska ta er in i den känslan ännu mer. Så, är ni redo? Ja. Är ni redo? Ja. Jag kommer att säga det som ni menar det. Är ni redo? Ja. Let's go, Bafar. Vilken energi man får här i kväll.